22 20 eller 22 56. Vi ser en rapport i TV så. Partiets stöd har sjunkit från 30% till 27%, alltså med 3%. Många hörde av sig efter programmet och påpekade rapportens misstag. Vad borde rapporten ha sagt? Den minskade med 30, från 30 till 27%. Och skillnaden mellan dem? Rapporten skulle ha sagt 3%-enheter. Eller? Hon skulle ha sagt så här. Gamla värde. Vi ska räkna det också i procent så att den rapporten kunde säga också på annat sätt. Gamla värdet är 30. Och nya värdet är 27. Och skillnaden är 3%-enheter. Det här är procent, den här är procent, det är procent-enheter. Kanske det inte är så bra att jag skriver på det sättet. Jag skriver helt procent-enheter. Bra. Och så förändringen. Skulle vara 3/30 delar. Eller om jag förkortar den med 3. Med 3 så får jag 1/10. Multiplicerar båda led med 10 så får jag 10 hundradelar. Eller 10%. Så rapporten skulle ha sagt antingen så här. Att den har minskat 3%-enheter. Eller 10%. Det går bra också att säga i procent, men det måste vara 10%, inte 3%.